Hej på er, det är dags för en ny vlogg och vi är på väg till stallet nu. Klockan är typ 15.42 och vi ska ta in hästarna sen. Det är därför vi åker så sent idag. Men först så ska vi ta ett stopp på Donken och köpa kaffe. Vad ovanligt att vi köper kaffe. Och sen så ska vi åka och köpa spån. Jag köper ju alltid spån och torv, eller lantbruksströ och lantbrukstorv. Men nu var det stängt idag och jag hade inte planerat bra den här veckan. Så nu måste jag bara köpa typ kuttespån. Och det är det värsta jag vet att mocka i. Alltså jag hatar att mocka i det. Men han måste ha någonting att stå på, så det är bara att gå och köpa det. Så det ska vi göra sen efter vi har varit på Donken och köpt kaffe. Så ni ska få följa med idag på en liten vlogg. Jag red lektion igår och det gick så bra. Och jag ska även rida lite idag. Så jag hoppas att jag får samma känsla även när jag rider idag. Så ja, häng på. Tack, ha det bra. Tagit med mig varmt vatten så att jag ska kunna göra hans mash, så får han både före och efter jag har ridit, så han får i sig. Jag vet inte hur mycket de dricker nu, man vet ju inte det när det är så varmt. Kolla vad det är. För det blir typ inte mycket en sån här ändå alltså. Man tänker det ska vara jättemycket. Det blir bara en halv. Jag vill ha lite vanligt vatten sen. Oj, före. Så, ska vi ut i mörkret och hämta honom. Han står där. Han står i Shapiros box. Så jag har tagit in Aiko nu och ska börja göra i ordning honom, alltså hans man. Det här med halstäcke, man bara fint. Han har i alla fall frusit idag jättemycket. Och hans päls står upp lite grann. Så att vi får täcka på honom. Men jag ska i alla fall efter stallet nu och gå och hämta täcke hos mina föräldrar. För att jag har ju liksom sen, alltså det har redan börjat frysa. Alltså vi fyller på dem sen. Alltså det är sjukt. Sen vi flyttade i våras så har jag liksom inte haft någon ordning på mina grejer. Så att jag har inte vetat var täckena ligger. Men vi hittade, eller min pappa hittade i alla fall, ett täcke hemma hos sig. Så vi ska gå och hämta det sen efter. Men nu ska jag i alla fall göra ordning lite snabbt och så ska vi gå in i ridhuset och rida. Nu vet inte jag vad klockan är. Den är 17:30 redan. Ja, men det blir inte jättelångt pass, men ett litet kort. Så det är det som är planen. Så vi är färdiga. Vi är färdiga för en tur, Aiko. Ja. Ingen jätterolig outfit idag, utan det gamla vanliga. Men jag kan säga att det här är mitt favoritköp. Dock så är det lite stort. Jag köpte det här täcket från Horse Online. Det är ett Kentucky.
Ni ser att jag köpte det i lite för stor storlek. Så att har ni en häst som är 1,45 i storlek, så rekommenderar jag att köpa, jag tror att det var medium och large storlek här. Jag köpte large, hade behövt ett medium egentligen. Men det funkar, jag kan ha det på honom ändå. Och jag älskar det verkligen. Det rekommenderar jag er att köpa. Komma. Får du ta upp det? Nej, inte nytt. Aha, nej, nej. Ja, jag menar. Ja. Så då hörni, då ska vi göra en liten voiceover på detta ridpasset. Det här var ju dagen efter som jag red lektion på Aiko. Och jag ville verkligen få samma känsla som jag hade på lektionen. Men det, alltså det är alltid svårt att få det. Men jag tycker ändå att han var fin. Jag tycker att jag, ja, det gick okej. För att vara typ 14-15 minus, så gick det ändå skapligt bra. Men jag har ju väldigt svårt med liksom, alltså typ tempo och sådär på honom. För att jag har ju hela tiden ridit väldigt typ forcerat, eller vad ska man säga, att man så här stressar fram. Han ska fram just för att han inte varit framme för skänken då. Men nu så fick jag till mig liksom att jag skulle rida mer lugnt och inte liksom stressa fram någonting, utan så här hellre rida typ för långsamt. Alltså han ska inte släpa benen efter sig, men att han ska ändå inte gå för fort, och just för att han ska hitta det här stabila liksom och bli liksom mer balanserad. Och det är det som jag tycker är så svårt, för att jag tycker ju då att det går extremt långsamt, och då blir jag ju liksom osäker på mig själv och på honom, och det känns liksom, jag får ingen bra känsla i det. Men vissa stunder tycker jag att det gick bättre. Det som jag tyckte var svårast under det här ridpasset var ju galoppen. För att jag tycker att han är typ så pass stark i galoppen nu och kan liksom typ samla sig, att han blir liksom typ lite, ska man säga, han blir lite långsam liksom. Han tar liksom inte för sig riktigt i galoppen, utan han är bekväm där han är liksom, vilket gör att det blir svårt för mig också. Men ja, och nu börjar vi med skänkelvikningarna, och det ska vi inte tala om. Jag vill bara visa er hur det kan se ut när man failar totalt, och har failat totalt på skänkelvikningar i flera års tid. Jag är så otroligt trött på skänkelvikningar. Alltså så fort någon säger skänkelvikningar så får jag, alltså jag spyr i min mun för att jag hatar det så mycket. Men det är ju någonting som måste göras, så att det är ju bara typ sitta och nöta, och det är ju det jag gör, och det är det jag har gjort flera år. Men ja, det är inte rätt lätt när man är liksom en minion och Aiko är som ett kylskåp. Men ibland så går det, ibland så går det mindre bra. Under lektionen så gick det bättre än vad det gick här. Men ja, det kommer väl, alltså det är väl ändå på något sätt mitt mål i år att göra bra skänkelvikningar på något sätt. Men ja, alltså vad ska man säga, Aiko är, alltså han är väldigt fin just nu. Han är, alltså, han är väldigt på något sätt enkel, ska man säga så. Men ändå så har vi våra svåra grejer. Och nu så ska jag börja rida ett program, eller jag ska börja rida igenom lätt A1. Och jag har ju så svårt för det här, kan jag säga. Det var ju så länge sedan nu som jag red program, och jag har ju undvikit detta också, för att jag tycker att det är så extremt jobbigt att göra det. Just för att jag, så fort jag rider upp och ska göra programmet, så känns det som att så här, ja, där tappade vi allt. Det är verkligen den känslan som jag får, alltså när jag rider program hemma, får jag på banan liksom, på tävling. Så egentligen så är det ju bara att kötta, jag ska ju bara göra detta flera gånger hela tiden. Men det är också jobbigt när man inte blir nöjd liksom. Men på något sätt så kändes det ändå okej. Jag vissa delar gick bra och vissa delar gick mindre bra. Så ja, vad ska man säga? Man kan inte få det perfekt hela tiden, så att säga.
Det är ju det här med att jag vill hitta en rytm och att det ska liksom vara stabilt och balanserat, och det är det ju inte på långa vägar. Och det är det som blir så svårt, liksom, att han blir så himla obalanserad och då blir jag obalanserad, liksom. Så det är väl det som, det är ju verkligen våra största mål i år, att vi ska liksom hitta takten, att vi ska kunna rida ett program som är liksom bra, alltså det ska gå lugnt och fint och bra tempo hela programmet, och det ska vara liksom taktmässigt hela tiden. För han blir liksom av och på hela tiden, och det är det som gör det svårt. Men jag tycker ändå att det här, för att vara första gången vi red program i år, så tycker jag ändå att det gick någorlunda okej ändå. Alltså, sen kommer det aldrig vara perfekt, alltså så, men ändå okej program, vill jag ändå säga. Kommer nog snart till galoppen, tror jag. Galoppen är ju liksom, det är ju verkligen hans starkaste. Det är hans S i skjortärmen, eller vad man brukar säga. Och han, men här, han blir lite liksom, ni ser ju här nu, nu får jag liksom kicka till honom lite, tror jag, snart. Eller efter volten får jag nog kicka till honom lite, för att han blir liksom, ni ser att han blir lite, behöver liksom inte göra så mycket. Istället för att liksom, nej men, hallå, kom igen, vakna till. Han glömmer liksom av typ av arbete, utan han blir så här, han lägger sig i det bekväma liksom. Här blev han lite rädd för någon utanför, så då blev han lite, ja, det är Bonnie i bakgrunden om den där. Men ja, han blev lite obalanserad där, men han kom ändå snabbt tillbaka till arbetet igen, vilket var bra. Den fattningen gjorde han bra. Men det är ju det att, alltså, galoppen är bra, men den är, det är fortfarande inte bra. Alltså det är fortfarande inte där jag vill vara. Men det kommer. Alltså det, den är verkligen så här, något som kommer bli väldigt bra, tror jag. Kommer den här förvända galoppen också. Sen kommer jag rida, egentligen ska man rida snett igenom i galopp eller ökad galopp, men jag kommer välja att rida den i trav, för att jag kände att jag vill hitta takten bättre här. Så att istället för att fatta galopp där, så valde jag att fortsätta trava och göra en mellantrav eller ökning, eller i snett igenom, för att jag ville bara liksom att han skulle vara med mig. Och här är han ändå med mig i huvudet liksom, alltså, så han tar inte upp liksom, han blir inte obalanserad, utan han, han går på bra. Så att jag, det här tycker jag att han gjorde väldigt bra. Och alla övergångar tycker jag ändå också att han gjorde väldigt bra. Det är ju bara jag som, alltså det, jag har väldigt svårt att rida när jag har liksom 7 kilo kläder på mig också. Det blir liksom väldigt mycket svårare. Men jag är ändå nöjd med honom, så jag ska vara glad. Så. Kniging. Kniging. Jag dör. Och det ryker om det, Eiko. Du har kämpat på bra. Kom. Så sitter allting snett också. Så. Så, vi är nu färdiga. Jag har nu ridit. Alltså, det här är den som jag har på öronen i vanliga fall. Och den är helt vit. Trevligt. Men i alla fall, det har gått bra. Jättebra. Jag red igenom lätt A1-an. Och alltså, jag kan inte rida program. Alltså, det är verkligen mitt mål nu i år att få en bra känsla i ett program. För att det känns som att så fort jag rider upp, så är det som att så här, ja, det var det. Där tappar vi allt. Ridning, allting. Så det är vårt mål i år att träna på att rida program. Så jag försöker så här varje gång jag ridit, rida igenom bara ett program. Antingen i lättridning eller bara i sitta ner eller så. Men jag har ju fortfarande svårt att sitta ner och få det att bli rytmiskt. Säger man så. Ja, det kommer väl det med. Men det är svårt. Väldigt svårt. Jag vet inte hur mycket film det blev, för att jag hade tryckt in lite fel inställningar. Så vi får se om det blev någon film. Annars så, ja, får vi filma någon annan dag när vi rider. Men han var jättefin.
är jätteduktig. Men han är ju så här tossig just nu. Han brukar ju vara helt katastrof på vintern egentligen. Men denna vintern har han verkligen hållit sig i skinnet. Och varit supersnäll och liksom kunnat rida ut hela vintern. Det har vi aldrig kunnat göra annars. Och alltså typ att bara rida i manegen har ju varit liksom en utmaning. För att han har varit så... Han är liksom helt plötsligt bara dratt iväg eller ja, skenat iväg och sån här slide-stopp liksom har han gjort. Nej, men han har varit skitjobbig på vintrarna. Så att nu har han verkligen hållit sig. Det var ju häromdagen då när jag får ramla av. Men annars så... Alltså han är verkligen jättefin. Han är ju lite tossig liksom, alltså så. Men det är ju ingenting om man jämför med vad han har varit innan. Så han börjar bli vuxen nu. Min lille pojk. Ja, min lille pojk. Ja. Kalle är ute och tar in hästarna. Det är så jäkla skönt att ha med honom. För att jag får hjälp med så mycket. Maka hagen, fylla på vatten. Allting verkligen. Så det är guld att ha honom med mig. Så nu gick han ut och tog, eller håller på att ta in hästarna. Medan jag skrittar av. Så slipper man stressa liksom. Så det är jättebra. Jätteskönt. Maten är köpt och nu ska vi in och mysa. Och Lupin. Är det Lupin? Ja. Har något att säga till dig? Cool. Stallet nu. Klockan är 7 och hästarna ska vara ute vid 8. Så vi ska åka dit nu och ta ut dem. Det är typ 14-15 minus ute, om inte mer. Vi måste kolla den. Och våra motorvärmare fungerar inte på bilen. Den fungerade inte igår heller. Så vi måste åka in till Volvo sen. För att kolla med dem vad det är som är fel. Inte riktigt bra tajming när det är så här kallt, känner jag. Ja, men... Så Kalle är ute och värmer bilen. Medan jag tar på några kläder och mig själv. Så nu sticker vi. Jäklar, säger jag bara. Det är 19 minusgrader och vattnet har frusit, så vi kan inte fylla på vatten till hästarna i hagen. Får se när tjejerna vaknar så vi kan kanske få igång det. Jag vet inte riktigt hur det funkar, men det är inte konstigt när det är så här kallt. Så nu ska vi väl mocka då. Igår så fick jag ju köpa spån från ett annat ställe. Och det är ju bara vanlig kuttespån. Och ni ser ju hur kaos det är i hans box just nu då. För jag brukar blanda med lantbruksrö och lantbrukstorv. Heter det va? Torvströ. Och då blir det jättebra i hans box. Alltså verkligen, då är han så lättmockad. Och det blir så bra. Men kuttespånet funkar verkligen inte. Men det gör ingenting. Det är... Han har nog sovit gott i alla fall. Så det är huvudsaken. Så nu ska jag mocka, bli lite varm. Och sen så ska vi rida ut en sväng. Jag vet dock inte om vi ska promenera bara. Eller om jag ska rida. Det kommer bli så galet kallt och sitta still. Så det kanske är bäst att promenera. Vi får se vad jag väljer. Nu kör vi.
utbildning idag i alla fall. Blir promenad. Det här måste vara rekord i år på Kila, eller? Ja. Det är kul. Jag fryser så mycket. Alltså jag fryser så mycket av mina ben. Det är ont. Ja. Jag känner, jag fryser av röven känner jag. Jag har inte ätit någonting under. Jag har bara fått mina jävla ryggen. Va? Varför då? Ben. Aha, ja, det, är alltså, det är sjukt att en grad bara, ett par grader kallare var så. Ja, ett par grader alltså det. Igår var det ändå 15 minus och jag frös inte ens med mina ben. Alltså ingen. Ja. Men nu fryser jag alltså. Jag har ändå mina vinterridleggings. Men jag tänker inte alls på dem. Vi är på väg hem nu, klockan är 9:30 och det blev inte riktigt som tänkt idag. Vi skulle ju egentligen ridit ut en sväng, men alltså nej, det är så kallt, det går inte. Alltså det går verkligen inte att rida ut. Vi gick en liten promenad på typ så här, vad kan det ha varit? 5 minuter, just det. Nej, okej, det var ändå typ 10 minuter, en kvart kanske. Ja. Alltså, men vi höll på att dö. Alltså mina ben, alltså nej, det, nej, nej, nej. Så vi valde att åka hem. Men får se sen om jag kanske åker tillbaka senare, just för vattnets skull. Jag tycker att det är lite jobbigt med vattnet alltså. Eller bara, jag vill hålla koll på hur mycket han dricker. Ja, så jag vet inte. Om jag kanske åker dit och ger honom lite mash sen. Jag har i alla fall gjort i ordning det. Så om jag känner för det så kan jag åka dit sen och ge det. Men ja, nu ska vi i alla fall hem och lägga oss under täcket en stund. Vi är ju i alla fall, vi är barnfria. Vi har varit barnfria sedan igår kväll, eller igår eftermiddag. Så ja. Vad har vi gjort då? Vi har gjort en vlogg. Vi har gjort en vlogg. Vi har varit i stallet. Det är det vi har gjort. Men så snälla, vad mysigt. Så synd att det är så extremt. Alltså jag har verkligen ingenting emot kylan. Jag tycker det är jättemysigt när det är så här kallt. Men när det är så här extremt kallt, när man kan göra någonting. Alltså man blir begränsad. Jag hatar att bli begränsad. Det värsta jag vet. Jag skulle helt enkelt ha mina ridleggings på mig idag. Mina varmfodrade. Jag tror dock inte det hade spelat någon roll. Alltså, för det är så. Det är typ nästan taskigt att rida när det är så här kallt. Alltså. Inte. Men nu ska vi i alla fall hem och lägga oss under täcket. Så vi får se om jag fortsätter vlogga eller om jag avslutar här. Vi får se.